Sverige tar emot väldigt många kvotflyktingar. Sen en överenskommelse 2015 tar vi emot 5 000 per år, vilket är en höjning från tidigare 1 900. Och det här betyder att vi är nästan bäst i världen på att ta emot kvotflyktingar. Det är inte mer än 30 länder som gör det överhuvudtaget. Och många länder tar emot betydligt färre. Särskilt om man ser per capita. Alltså vi tar emot en stor andel, väldigt många, med tanke på hur liten befolkning vi har. Och det är faktiskt dags att vi börjar ifrågasätta det här, och det har Moderaterna nu gjort med ett förslag om att sänka kvoten från 5000 till 1900 igen. Och jag håller verkligen med. Vi har svåra integrationsproblem i Sverige. Människor kommer inte i arbete och självförsörjning utan blir bidragsberoende och hamnar i utanförskap med alla de svårigheter och spänningar och problem som det kan leda till, både för de nyanlända och för deras barn. Att man är i en omgivning där även andra går arbetslösa är inte sunt. Det är inte bra för skolan, det är inte bra för arbetsmarknaden. Integrationsproblemen måste hanteras. Och det måste göras före vi tar emot än fler till Sverige. Och vi är då, som jag sa, tydligt mer generösa än andra, så vi behöver inte skämmas på något sätt att vi är elaka och onda människor. Det handlar bara om att vi behöver ta itu med den situation, det problem vi redan har. Moderaterna föreslår även att man ska ställa högre krav på de kvotflyktingar som vi tar emot. Det gör andra länder. De ställer krav kanske på utbildning, ålder, yrkeserfarenhet, språkkunskaper, skrivkunnighet och så vidare. Det vill säga saker som gör det lättare att kunna bygga en framtid i mottagarlandet, till exempel Sverige. Och det är ju också helt rimligt att man faktiskt börjar göra det. Om det är okej i Kanada, om det är okej i Tyskland, borde det väl ändå kunna vara okej här också. Att vi ställer vissa krav. Det sägs ibland från de som kritiserar att sänka nivån av kvotflyktingar att det handlar om de mest utsatta människorna. Och de ska vi värna om. Men det är bara rätt till viss del. För en del kommer absolut från Syriens närområde, från flyktingläger utanför krigszonen, och de får då en chans att komma hit till Sverige. Men det är också prioriterat att hjälpa personer som annars kan riskera att dö på Medelhavet när de är på flykt från Afrika över till Europa och kanske åker farliga båtar och riskerar livet på grund av det. Och det kan man liksom verkligen som känna med att det här är en tragisk situation. Men då handlar det faktiskt inte om personer som flyr från krig och förtryck. Då handlar det om ekonomiska flyktingar. Ska kvotsystemet verkligen sponsra ekonomiskt flyktingar? Människor som bara helt enkelt vill skaffa sig en bättre tillvaro? Jag tycker inte det. Utan det ska vara strikt för personer som verkligen, verkligen är utsatta. Om vi vill hantera frågan om att människor dör på Medelhavet, då bör vi ifrågasätta asylrätten som sådan, som är väldigt generös, som gör att människor får upp hoppet och så utsätter de sig själva för fara. Det behöver vi se över. Det är verkligen dags att ta itu med kvotsystemet, att säga det kanske är nog nu. Vi har problem i skolan, vi har höga kostnader för ekonomiskt bistånd, för arbetslöshetsersättning, olika subventionerade jobb. Det finns så många hål att fylla i Sverige som vi måste ta itu med innan vi kan säga välkommen till fler. Svenska folket har i olika undersökningar också sagt att man vill minska migrationen, ta emot färre asylsökande, och det är dags för våra politiker att faktiskt lyssna till folket. Vad tycker du? Kommentera gärna.